Varmt välkomna återigen till en ytterligare del av mordet på Olof Palme. Det finns mycket att prata om, det finns mycket dokument där ute som inte ännu har gåtts igenom. Det finns dokumentation som vi nu har fått ut, bland annat då juristkommissionens intervju med rättsläkarna per den 5 maj 1987 som Henry Söderström ska diskutera. Henry, vars far var första man på plats som var polis nere på mordplatsen den 28 februari 1986, Gösta Söderström. Det som också är intressant att diskutera idag, det är själva obduktionsprotokollet. Och vi tittar också på det obefintliga samarbete som har funnits mellan polisen och rättsutredningarna i någon form. Vi kommer att titta på kulorna som man hittade på mordplatsen. Lite nyheter kommer vi att gå igenom där också. Och sen har vi då Lisbeth Palmes skottskada. Men det mest intressanta tror jag också skulle kunna vara i det tilläggsprotokoll som finns på Stockholms stadsarkiv, där det nämns ordet cannabis och kopplat till Olof Palme. Henrik Martinger som har kikat på det här ämnet har funnit en massa intressant information hos Sven Anér. Och där kopplas cannabis till Olof Palme och även till obduktionsprotokollet. Och det är nämligen så att på Stockholms stadsarkiv har man kanske glömt att maska saker och ting som man har maskat på andra ställen i samhällssystemet. Det är också en sak vi ska prata om. För er som då känner igen namnet Martinger, så är det alltså Jerry Martinger som är Henriks far. En jurist som var vida känd under lång tid även inom den politiska debatten i Sverige. Och vi ska börja någonstans. Vi ska börja med Henry Söderström. Välkommen. Tackar. Ja, jag har ju alltså fått ut den här intervjun som juristkommissionen då, som bildades kort efter själva mordet. Så redan den 87 i maj så hade de en intervju med rättsläkarna, alltså, som var tre stycken då. Det var ju Milan Valberius, som kändes i sådana sammanhang, har ju varit rättsläkare under obduktionen av Martin Luther King till exempel, är ju intressant att tillägga, en väldigt erfaren man. Och sen var det Johan Reis och Kari Ormstad då, som var med på den här. Och de pratar ju då öppet om obduktionen och så vidare. Och jag var intresserad av det här tidigare, eftersom själva obduktionsprotokollet var ju hemligstämplat under lång tid. Och jag försökte få ut det här också, men det gick ju inte riktigt så bra. Sven Anér fick ju till slut genom kammarrätten, men det var ju kraftigt maskat. Alltså, det var inte mycket man såg, det var ju nästan helt svart, men bara några ord, så fick jag inte få ut någonting av det här då. Och varför jag var intresserad av det här, det är för att jag har, liksom min far då, varit väldigt tveksamma, skeptiska till polisens uppgifter om att de här kulorna avlossades från Smith & Wesson och hittades av privatpersoner och inte av polisens tekniker, som gjorde en väldigt noggrann undersökning under, ja, 7 timmar, 10 poliser, tekniker alltså, som var där. Och de är helt övertygade i alla fall. Börje Moberg då, som var den ledande teknikern, han har ju sagt att de här kulorna är uppenbarligen ditlagda efteråt, för att hade de funnits där så hade de upptäckt dem naturligtvis. Och själva den här mordkulan som är den mest intressanta, den låg ju bara 7 meter från blodpölen vid den här pelaren då. Och sen hittades det ju som sagt av privatperson och skickades för analys då. Men det är ju märkligt att det var en tekniker, en ingenjör på FMV, alltså Per Arvidsson, som fick uppdrag att identifiera kulorna, och han hade ingen uttag koppling till Palmeutredningen och så vidare.
Och de visar inget spår heller på att de är demolerade, deformerade, vilket de borde vara om de alltså dyker upp så nära mordplatsen då, vilket den här Palmekulan gjorde då. Och det finns inga undersökningar som har visat på att de har kraftigt rikoschetterat mot väggar och så vidare i närheten då, så att det är ett konstigt kapitel i sig som jag endast kan dra slutsatsen av att de är ditlagda efteråt. Och jag är i gott sällskap där också, för Vincent Lange då, som var chef för tekniska roteln, han sa i en intervju 1987, tror jag, i Kvällsposten, att kulorna är rena bluffen. De lades dit i syfte att vilseleda utredningen, att leda den på villospår, det har han sagt. Men sen fick han ju backa för det, från det påståendet då, häpnadsväckande i och för sig. Men det var ju den vevan som man hittade Christer Pettersson då och tog honom på loftgången på Malmvägen i Sollentuna då. Så han kan ju knappast ha varit där och planterat några kulor efteråt då. Min far och jag alltså, och många mer, alltså det är många som har uttryckt skepsis angående kulornas äkthet, de här som man anser vara mordkulor respektive Lisbetkulan då, som sägs ha snuddat hennes rygg. Så det är därför som jag har trott alltså att det finns saker i obduktionsprotokollet som man vill dölja då, för att visa att det inte var de här kulorna, att det inte kom från ett grovkalibrigt vapen av typ Smith & Wesson då. Men den myten vill jag påstå, den etablerades ju genom att Hans Holmér satt och dinglade med två stycken Smith & Wesson under en av de här presskonferenserna 1986 då, att de slog fast att mordvapnet var Smith & Wesson, grovkalibrigt vapen då, vilket i sig är tveksamt eftersom det är ett väldigt kraftfullt vapen som man måste nästan skjuta med två händer och ge öronbedövande ljud efter sig och så vidare. Ja, nu fick jag ju ut. Ja, varför jag var intresserad, alltså, jag tror ju inte att det var de här kulorna och att det doldes någonting i obduktionsprotokollet. Då gjorde jag försök att få ut det här förhöret eller intervjun med rättsläkaren i alla fall, Med eftersom de säger juristkommissionen, eller? juristkommissionens förhör då. Men det fick jag inte heller då, helt och hållet. Det var ju maskat. Och sen gjorde jag ett nytt försök att försöka få ut de avsnitt som handlade om Lisbeth Palmes skottskada. För att de hänvisade till obduktionsprotokollet att det var sekretessbelagt. Det var ju därför jag inte fick ut det. Men när det handlade om Lisbeth Palmes skottskada så fanns det ju inget rättsligt utlåtande som skulle motivera det då. Ja, och nu fick jag då ut hela då. Nu gjorde jag en sekretessbedömning på Riksarkivet då. Och det var ju intressant läsning då som Thomas, dina tittare, kan ta del av på Palmemordsarkivet och det är upplagt där nu då, 36 sidor långt då. Och jag ska väl inte gå igenom allt som stod i det då, men det fastslogs ju då att obduktionen genomfördes 8.45 morgonen efter och det var flera poliser, tekniker, Vincent Lange var med där och en som heter Elvin Gruvendal också då. Så, som nu upptäckte jag nu på morgonen att han har faktiskt skrivit en bok om det här och kritiserar hela utredningen och så vidare och pekar på att det är ett mord med politiska förtecken, vilket jag och min far också är och var övertygade om då då. Och det som är frapperande med det här, det de säger i den här intervjun med rättsläkarna, det är att det var inget som helst samarbete i stort sett med poliserna, vilket borde vara en grannlaga uppgift när det handlar om statsministermordet då. Men de klagar, de sammanfattar ju det här att det här var en av de sämsta utredningarna då. Alltså samarbetet med polisen var i stort sett obefintligt då. De fick ju inte vara med på någon rekonstruktion och de fick inte, eller anmodades inte att undersöka kläderna ens och För så man fråga, vidare. vem är de? Rättsläkarna. Rättsläkarna.
Ja, Okej. de blev alltså bortkopplade från den här viktiga utredningen efter att de hade gjort obduktionen då. Så, som visade att det fanns ingångs- och utgångsöppning. Det var alltså en enkel obduktion tyckte de då. De tog tillvara lite hud och fragment och sånt där runt de här skotthålen då. Och då, de tog dessutom bort ryggraden och sparade den så att Palme blev begravd utan ryggrad då. Vilket kan vara kuriosa i sammanhang kanske. Men poliserna, de frågade inte något särskilt om de här sakerna då. Och intressant också att de noterade att det gjorts ett ingrepp, ett kirurgiskt ingrepp på Olof Palme då, av behandlande läkare. Så det hade gjorts redan på sjukhuset Sabbatsberg då. Ja, och sen det här med Lisbeth Palmes skottskada då. Det var ju ingen som fick undersöka den skadan, eventuella skadan då, vilket även jag och min far betvivlade att den överhuvudtaget hade något samband med den här skjutningen då på Sveavägen då. Det gjordes inga anteckningar eller någonting och det finns inget rättsintyg om det är så alltså att, ja. Och det hade man kunnat titta på skottvinklar och så vidare, var de här projektilerna hade hamnat. Det gäller både Olof och Lisbeth Palmes skador. Då, så. Att samarbeta med rättsläkaren borde vara A och O i en sån här viktig mordutredning, då. Men så var icke fallet. Då. Får jag bara fråga dig, Lisbeth Palmes så kallade skada, den var väl bekräftad av någon sjuksköterska eller är jag helt fel? Ja, det stämmer. Hon har sagt att det var som ett Piskrapp. piskrapp då, ungefär, att det brände, sved Sned, ja. och även orden sårkanal på ryggen då, förekom då. Men det är ju svårt att tänka sig att ett grovkalibrigt vapen alltså avlossar en projektil med 400 meter i sekunden och med temperatur upp till 200 grader då, och går igenom alltså kappan med både ingångshål och sen utgångshål och sväddar ryggen då och orsakar bara smärre sårskador då. Det skulle egentligen vara kraftiga köttskador egentligen av en sån påskjutning då. Det var någonting som min far gick ut med också nu, rätt Får jag bara hårt fråga med. dig, Henry, kan de här skadorna ha uppkommit någon annan gång istället för under kvällen, Ja, men det att det var är ingen som, lämpligt? enligt uppgift så har ju Milan Valverius sagt alltså att de här skadorna på Lisbeth Palme kom förmodligen inte från Sveavägen då. Utan ja, vi spekulerar, men de kan ju ha uppstått någon annan gång och så vidare. Och då kommer man in på det här med den här kappan då, och kappbytet och den här bilden då som är väldigt kontroversiell. Lisbeth-bilden kallas den för, men den kan vi ju ta senare eventuellt. Om vi ska hålla oss till obduktionsprotokollet i alla fall så var det under all kritik från polisens sida eftersom man inte ville samarbeta helt enkelt. Vincent Lange ville göra allting själv och så vidare och rättsläkarna ville ju inte trycka på och erbjuda sina tjänster mer och mer, men de är alltså förundrade, förbluffade egentligen att det inte skedde något samarbete då. Men det är polisen som inte ville ha samarbetet med de här rättsläkarna, kirurgerna, obducenterna. Ja, tyvärr var det så. Och det är ju mycket märkligt då. Om det inte är så att någonting som ska döljas då. Någonting som man inte vill ha rättsläkarexpertis på. Som det här med till exempel att undersöka skottvinklar och så vidare. Och se var kulorna har slagit ner i fasader och så vidare i närheten av mordplatsen. Men den undersökningen gjordes inte. Den sa Holmér nej till. Även när KG Svensson, åklagaren då, första åklagaren i det här ärendet, då, yrkade på att det skulle göras en sådan undersökning. Men Hans Holmér sa nej till det då. Han hade ju slagit fast att det skulle vara smitt och väsen. Och sen hittar man ju då det inom undre världen också, fick ju ett vapentips då. Samma år som gav eldunderstöd till PKK-spåret då, som han drev på stenhårt.
Okay. På vilket sätt menar du med den undre världen här? Ja, det var ju tips från att det ska finnas, det var en finne då som tipsade på att det var, han satt på Täbyanstalten och var en i medintagen där som misstänktes för att ha det här smitt- och väsenvapen och så vidare och så vidare. Ja, det kom man in på PKK-spåret då i alla fall. Men det var det här vapentipset då. Och Men även. din far då, han trodde aldrig på att det här var någonting annat än en mörkläggning, alltså under sin livstid. Nej, han trodde aldrig på de här kulorna eller mordvapnet eller Lisbeth Palmes skottskada då. Liksom hans käpphäst där att larmet gick 6 minuter senare och hans ankomst tillsammans med chauffören då som har samma uppfattning då Med Hans var och med 6 minuter där, just det. senare än mordet. Och det har man också försökt att dölja då för att inte visa på att poliser är inblandade då, vilket han misstänkte då. Men det är lustigt. Är polisen egentligen ett skyddat skrå? Man ska inte ifrågasätta polisen. Och när din far som själv alltså han har ju befälsgrad. Och sen menar han själv på att det finns oegentligheter på något sätt, att det är en slags mörkläggning. Hur blir man betraktad som polis när man går mot sin egen organisation? Ja, det var ju inte populärt. Han sågs ju som en som inte var lojal med sin arbetsgivare helt enkelt va. Och han blev mer eller mindre utfryst under hans sista år som polis och förtidspensionerad. Men inte på grund av psykiska problem, utan han hade kraftiga ryggbesvär i alla fall. Det kan jag intyga att det var så. Om man återgår till det här med expertisen kring kulorna och så vidare, så har vi också Anders Leksne som var generalagent för Smith & Wesson då. Han menar också på att de här kulorna, pansarbrytande, alltså Winchester, Helmantlade. helmantlade precis, ja, så kunna bryta igenom skyddsväst eventuellt och så vidare, att de skulle varit kraftigt deformerade om de låg så nära mordplatsen då. Och jag citerar då vad han sa i en intervju en tidning då, att det är fullständigt osannolikt att hitta så pass odeformerade kulor så nära mordplatsen. I alla fall de som påträffades vid den här pelaren då. Så. Det säger alltså en person Ja, som är och sen är det generalagent lite för. komiskt här för att Vincent Lange sa i Dagens Nyheter-intervjun så sent som i januari 2003, alltså då har han fått krypa till korset då. Och menar på att de kan ju inte varit ditlagda och så vidare, vilket han sa tidigare i den där Kvällsposten-intervjun då. Så säger han så här att det är klart att mordkulan inte kan ha hamnat så nära mordplatsen vid beskjutningen. Det tycker han är osannolikt då. Det kan vi hålla med om. Men här då, men det rörde sig så mycket folk på Sveavägen under dygnet före mordet. Eller efter mordet, förlåt. Så kulan kan ha sparkats dit från en plats längre upp på gatan. Så det 200 var så det meter, kunde ha hänt, 250 att meter bort. folk gick och sparkade på den där så att den efter polisens noggranna brottsplatsundersökning då hamnade vid pelaren då. Och det är ju rent av skrattretande. Men detta kan vara ett sätt för honom att rädda sig själv och få andra att förstå att okej, jag är tvingad till att säga det här. Ja, det var ju sån här omvändelse under galgen då kan man uttrycka det som. Så tolkar jag det i alla fall. Ja, visst. Och sen är det ju så alltså att kulor som har en sån kraft, ett sånt eldunderstöd kan man väl säga, och hamnar 7 meter från en person som har blivit mördad. Ja, och hittas av en privatperson då. Ja, Och och efter att de har gjort ett bra genomsök det först var så ju hittar man dem först. Lisbetkulan som hittades först, också av privatperson på andra sidan På gatan. andra Men sidan gatan, ja. 37 timmar efter mordet så lär den här Palmekulan då, nummer ett, som anses vara den som dödade statsministern då, har påträffats alltså. 37 timmar efter mordet då. Då klart, då kan ju folk ha sparkat dit den då, av misstag.
Ja, många misstag, alltså, Ja. som följer med varandra Ja, på. visst. Det Man måste låter sätta i ju batteri. inte riktigt klokt egentligen. Vi har också vi ska återkomma till Henry här också och Lisbeths skador och kulorna. För det som jag har sett nu, det är ju framförallt uppgifter från Stockholms stadsarkiv. Ett så kallat komplett protokoll innehållande bland annat alla existerande handlingar rörande obduktion. Jag ska lägga på en visning av det här. Så här ser det ut, tror jag. Ska jag se. Ja, men det är rätt där du hade i början där, tänker jag. Jo. Den första bilden där tycker jag vi kan börja med. Vi kan börja med den, ja. Och då har vi den här. Om vi nu ska titta på det som är skrivet från Sven Anér, en författare. Varför måste Olof mördas av statens brottslingar? Den bilden där, vad har du för kommentarer innan vi går över till det här med Stockholms stadsarkiv och det man kallar för det kompletta protokollet innehållande alla existerande handlingar rörande obduktionen. Vi ska börja här. Henrik, vad har du att säga om den här bilden som vi har lagt upp här? Jo, vad allt det här handlar om det är att, ursäkta, jag är lite torr i halsen, men vad allt det här handlar om det är att jag ville köpa, det började med att jag ville köpa en bok som handlar om den här piketpolisen och riksdagsmannen och rådmannen som av många misstänks vara Dekorima-mannen. Jag ville köpa en bok, men den fanns inte. Och då kontaktade jag en av Sven Anérs nära släktingar för att det fanns möjlighet att kanske köpa den från det hållet. Men den här personen meddelade mig att den här boken fanns inte. Och han skickade på min mail istället. Nej, men här har du ett annat dokument som kanske kan vara intressant för dig i avsaknad av den här boken. Så jag skrev ut det här dokumentet och jag läste det som Sven Anér hade skrivit. Det var under hans sista levnadsår. Jag tror att han dog 2018 och det här var skrivet 2016. Så det började med att jag började läsa det här dokumentet. Det var lite rörigt upplagt. Dokumentet heter Då Sverige störtdök, ner i ett moraliskt kärr, hur tar vi oss upp? Lite oklart, det verkar finnas flera versioner av det här dokumentet. Det är lite oklart. Den här nära släktingen till Sven Anér medgav att nej men Sven, han var lite rörig på slutet och det var lite rörigt i datorn och sådär. Så jag vet inte hur mycket det kan ha spelat roll, men i det här dokumentet, han var ju väldigt gammal också, han har gjort ett mycket bra jobb i Palmemordet, det har vi ju diskuterat i Martin-intervjuerna också. Alltså mycket bra privatspanare, men han var ju mycket gammal och så. Men i det här dokumentet så, jag menar, så höjer jag verkligen på ögonbrynen, för där nämner han att det ska finnas en punkt som heter cannabis i Olof Palmes obduktionsprotokoll. Och det är tydligen så här att i slutet av sina levnadsår så fick, alltså Sven Anér har försökt begära ut obduktionsprotokollet från polisen tror jag då i flera år och det har ju också Dammegård gjort. Men det verkar som att allt fanns inte med där. Det som Dammegård beskriver i sin bok och det som Anér fick först och kanske många andra. Det ska finnas bilagor till det här obduktionsprotokollet också. Och Sven Anér, han skriver väldigt mycket det här i Sveriges störtdök. Väldigt mycket han skriver om riksdagsmannen, rådmannen och den här före detta polisen då, som han trodde var mördaren först. Sen tog han tillbaka det, men det är en annan historia. Men han skriver, alltså han får alltså ut obduktionsprotokollet med bilagor från Stockholms stadsarkiv. Ja, det stämmer. Det är inte hemligstämplat längre. Gunnar Wall fick ut det också från Stadsarkivet 2015 och har redogjort för det i sin bok Konspiration och Olof Palme. Och det var inte så intressanta uppgifter som man Nej. hade räknat med kanske då. De har Fick han ut, varit efter i gjorde sin han en bakgrund. kommentar om det här med cannabisgrejen? Vet Nej, du? ingenting om det. Nej. För att det är just som vi ser här, jag vet inte Thomas om du visar bilden nu. Jag visar Ja. rubriken Varför måste Olof Ja. Palme mördas av Det. statens brottslingar? Vill du hellre att jag går in
på Nej, den bilden som... du ska visa den här. För där i det bilden du visar nu, där står det nämligen, Milan Varvelius nämnde före sin död att sanningen finns i obduktionsprotokollet, men jag kan inte se det själv, skriver han här. Men detektivarbetet får fortsättas av andra än mig. Ja, läsare, går själva in i protokoll del 5, punkterna 1-3, så återkommer jag sedan i min kommentar till punkt 4, en punkt som lyser av skam. Det är en punkt som heter cannabis och det är den han refererar till här. Protokoll del 5, punkterna 1-3. Ja, så det ska vara 5 punkter där vad jag har förstått det som. Och punkt nummer 4 heter cannabis. Och då är det nämligen så här att det nämns i det här dokumentet som jag fick av Sven och Ners släkting. Då nämns det här med cannabis. Vi ska komma till bild nummer 5 sen, vad som står där. Men jag blev nyfiken, så jag kände så här att jag måste... Det verkar som att det här dokumentet som jag har fått ut när Sverige störtdök, det här verkar inte vara liksom på något sätt originalet, eller det verkar finnas en annan version av det här. Så jag gick till ett bibliotek i Stockholm och läste det här dokumentet på nytt, och det var ju jättemånga annorlunda grejer. Du kan bläddra till nästa bild där. Nästa bild handlar om de 4 faksimilen. Ja, för att när jag läser det här dokumentet, alltså jag fick ett dokument av Sven-Erik släkting som ser ut på ett visst sätt, men när jag läser på biblioteket ser det annorlunda ut. Som sagt, det kan ha att göra med, jag vet inte om, det verkar som att han har gett ut det här i olika versioner, Sven-Erik, men det var väl lite rörigt på slutet också. Jag fattar knappt om det här är en bok eller vad det är. Men i biblioteket fick jag fram den här texten, bilden som vi visar nu. Där visar han, som Olle Dammegård också visar i sin bok, de 4 så kallade faksimilen, där alltså det strukna respektive det ostrukna. Det finns ju osensurerat också. Han visar att ja, men där står ju allt det här, men ja, men ja, längd 175 cm eller vad det var. Alla de där grejerna som jag diskuterade med Dammegård, du vet. Men det kallas som 4 faksimilen, men det, och då säger han som vi sa i bild nummer 1, ja, men läsare, går in i del 5 så får ni se den här punkten som lyser askan. Ja, men han refererar till ett papper som inte ens finns i skriften, och det är för mig att undra över att någon har ryckt ut någonting ur det här skriften i biblioteket, för att han refererar till någon, gå in själva i det här. Ja, men den finns ju inte. Den finns ju inte. Ja, men visst, han var ju gammal, men det känns som att han var väldigt klar i huvudet sista tiden, och han skriver på ett väldigt bra sätt, måste jag säga ändå, även om det är lite rörigt. Men han refererar till protokoll 5 som inte ens finns, så att då kan inte jag gå in där själv. Men jag ville visa den här bilden bara för att det här fanns då, där på biblioteket, men inte då protokoll 5. Du kan gå till bild nummer 3 om det finns. Japp, då går vi in på nummer 1, Olofs obduktionsprotokoll. Den har jag här framför mig också. Ursäkta. Men i alla fall, nej, men i alla fall den här bilden fick jag se. Nu, bild nummer 2 tog jag från skriften från biblioteket. Den här bilden fick jag från Sven-Erics bloggsidan. Han har bloggsida som fortfarande är aktiv. Man kan gå in där. Jag tror att det är någon släkting som har hand om det nu. Men den här bilden fick jag där. Och han menar ju det att bara en tingsrätt kan sekretessbelägga ett obduktionsprotokoll. Så polisen kan inte själva göra det, vilket som hände då, säger han. Så gör om hela, vad heter det, under processen. From scratch, because engelska. Nej, men bara han skriver faktiskt så, from scratch, han gör det, det var därför det blev så. Men punkt A står ju att det aldrig var sekretessbelagt, men det var ju det. Ja, men det är det han menar, att polisen sekretessbelade det obduktionsprotokollet, men att det är inte giltigt, menar han, i den här skriften som jag har fått, för att en tingsrätt måste göra det. Så ja, det som gjorde... I mitt fall var det ju åklagaren Jan Danielsson då som sekretessbelade. Ja, du, alltså, jag kan inte redogöra för alla detaljer. Jag refererar bara till vad han skrev här. Men han skrev så här i alla fall. Och han ville att allt skulle göras om. För han tyckte inte att den här sekretessbeläggningen, eller vad det heter, är laglig eller något. Men så att han begärde ut från Stockholms stadsarkiv obduktionsprotokoll med bilagor.
Och ja, ni ser ju själva här punkt D här. Han har skrivit till RÅ, alltså riksåklagaren, när han har påtalat förekomsten av cannabis i obduktionsprotokollets testtabell. Vad innebär uppgiften? Han vill ha svar på det här. Vad innebär att det finns cannabis i Olof Palmes obduktionsprotokoll? Jag kan inte prata som vanligt. Cannabis i Ja, obduktionsprotokollets testtabell. testtabell. Ja, och den här bilden fick jag från hans blogg. Och det här är, jag tror om du kan växla till nummer 4-bilden också. Kan du göra. Okej, tar vi nummer 4. Där fick vi också från hans blogg. Där står också. Står farliga uppgifter i protokollets olika provresultat? Frågetecken. Jag vet inte. Chefsobducenten Valverius sa bland annat till mig innan han dog att sanningen finns i obduktionsprotokollet. En klassisk kommentar. För mig väcker tankar. Han sa ju först i bild nummer 1, jag kan inte se riktigt var det skulle kunna vara, men han nämner under den här punkten, cannabispunkten, att det är en punkt som lyser av skam. Vad innebär det här? Det här väcker många frågor. Är det det jag måste kunna tänka högt? Är det det Valverius menade? Att det här substansen på något sätt då kan ha funnits där då? Och du kan ju växla till den sista bilden som vi Då har. kommer den bilden fram här. Det är den sista Ja. bilden som vi pratar om. Läs nu noga bifogade missivbrev till mig från Stockholms stadsarkiv till det kompletta protokoll innehållande bland annat alla existerande handlingar rörande obduktionsprotokollet eller obduktionen. Och han kräver från Noa då, det är ju nya Rikskrim, nu kommer jag inte ihåg vad Noa stod för. Jo, Nationella operativa avdelningen, det är tidigare Rikskrim då. Just det. Och sen från Kerstin Skarp också. Ja, Kerstin Skarv. Han vill ha en närmare förklaring till posten Cannabis, näst sista punkt på listan för teckning över metodiker. Och sen nämner han det här med Valverius sa att sanningen finns i obduktionsprotokollet. Kan denna sanning vara direkt kopplad till denna cannabis i Olofs kropp? Jag vill ha svar i cannabisfrågan. Sven av det dog ju sen och så, men det är en mycket intressant uppgift och det väcker många frågeställningar, tänker jag. Han får alltså ut det här från ett öppet officiellt arkiv utan någon som helst domstols hemligstämpel. Varsågod och läs, redaktören er som man skriver här i sitt dokument. Det här dokumentet handlar mycket om den här Piketpolisen också, lite annat, men han refererar till protokoll som det finns inte ens dokument. Han refererar till någonting som inte finns. Ja, men varsågod och läs läsare. Ja, men pappret finns inte. Ja, det är klart att det är väldigt mycket spekulationer, men jag tror nästan att det här blev utryckt från det här dokumentet på biblioteket. Jag är inte förvånad, jag kan ju inte veta såklart, men om man refererar till, varsågod och läs läsare. Alltså, jag är nyfiken på att om någon av tittarna såklart har tagit del av det här. Så att, ja. Då kan vi bara uppmana tittarna, ni som ser det här, om det är någon som känner igen det här rörande cannabis Ja, protokoll. exakt. Och i mitt huvud börjar jag fundera, ja men sanningen finns i obduktionsprotokollet. Jag tänker på Holmérs uttalande. Jag tänker väldigt högt nu, men vad var han sa, skulle skaka i Sverige, dess grundvalar och sånt Just där. det. Kan ju ha betydelse. Jag har också sökt på Google, som jag nämnt förut, om Olof Palme cannabis eller Palme. Jag hittade ingenting. Det har alltså varit, vi har ju en bekant som sa till mig någonting väldigt intressant, att när det gäller Palmemordet, allt finns inte på nätet. Man får titta lite här, det är böcker, det är lite hit och dit, man får titta lite här och där om man ska titta djupt på saker. Så det tror jag man får göra när det gäller det här, men det är, ja. Det skulle inte förvåna mig om det finns lite. Men hur vet vi att det som finns på stadsarkivet är korrekta handlingar? Ja, hur vet man det egentligen? Det kan jag inte svara på. Frågan är om det fortfarande finns att hämta ut lagligt. Frågan om det var något sorts kryphål som gjorde att, liksom, att det lämnades ut där helt omaskat och så med bilagor. Det viktiga här är att
det är liksom mer bilagor, och det verkar som, nu är inte jag en expert på det djupaste, men det verkar som att det här med bilagor, att alla inte har fått det. Ja, det är väl så att huvudobduktionsprotokollet då, att det har lämnats ut, men sen att det finns tilläggsprotokoll och bilagor där, som kan vara hemliga. Som kan vara väldigt intressant. Precis, och det är det som sen Anel då fick. Det här brevet där han säger, jag vill ha svar i cannabisfrågan. Det är ställt i RÅ och RPS 2016, 22 augusti. Svara nu skarp, Nilsson Johansson, Noa. Ja. Men det visar sig nu då att det finns ingen som har svarat på Sven Anels frågor här om cannabis. Nej. Det är ingen som vill svara på det från myndigheternas sida. Det är det inte, och du så ofta var det med Sven Anel att han kände liksom man är bara Sven Anel, man kan skratta, man kan förlöjliga sig och liksom, men sanningen är väl det att han, vad jag tror, att han har varit en sanningssökare, privatspanare, och jag tror att han har fått mycket nyttig info, men som vanligt så de som bestämmer, de sitter och bara skrattar åt det. Och ja. Ja, men jag kan inte höja att han är trovärdig i det avseendet att han inte hittade på saker och ting. Alltså, jag litar helt fullt på de uppgifter som har kommit från honom. Min far hade mycket kontakt med honom, och även jag också en del. Så, ja. Så att det är inte bluff, fake, även om han var gammal. Han var 97 år när han dog då. Precis, och jag liksom, när man läser det här från 2016, det här ändå Sverige störtök. Alltså det är liksom inte, det är väldigt bra skrivet allting. Så det är inte liksom bara vimsvimst, utan han verkade ha väldigt klar i huvudet och fortfarande väldigt intresserad, skulle jag vilja säga. Så att jag tycker jag lägger mycket värde i Sven Anérs jobb, det gör jag. Men han fick backa, han gjorde det i alla fall när det handlade om misstankarna som han riktade mot den här rådmannen, ja, och för detta polisen då vid Dekorima. Så, det så stämmer. Han backat om det och sa att han blev lurad då. Och det är ju... På vilket sätt blev han lurad då? Och av vem? Ja, jag vet inte, men han har ju redogjort för det där. Det var någonting om den här själva kryssningen, Finlandskryssningen, där journalisten Olle Alsén fick de här uppgifterna från början. Jo. Det var någonting där han misstämde med sanningen då. Trodde Sven Anér sig efter att ha hårt gått ut och anmält den här mannen då. Och ville ha en rättegång helt enkelt, att han skulle få lägga fram sina bevis. Men belägg för att den här mannen var själva Palmemördaren. Men det har han tagit tillbaka. Ja, han tog tillbaka det av någon anledning. Vet du varför? Alltså, inte riktigt, har han kommenterat varför han tog tillbaka det? Ja, nej, han har skrivit, det finns en skrivelse som jag har läst. Jag kommer inte riktigt ihåg detaljerna, förutom att det hade anknytning till själva upprinnelsen av informationslämningen som skedde på den här finlandskryssningen då till Olle Alsén då, som var den som drev det här Dekorima-mannen spåret då. Men de två flickorna som uttalade sig, som sen tog tillbaka det de hade sagt också. Då? Ja, det var mycket kring det där då. Jag tänkte på det här, tilläggsprotokoll finns alltså på stadsarkivet, Stockholms stadsarkiv. Finns det på andra ställe några protokoll som inte finns på stadsarkivet? Finns det någonting som är maskat någon annanstans? Finns det någonting som är sekretessbelagt någon annanstans som inte är nämnt? Är det någonting vi känner till? Jag kan inte komma på just någonting nu. Så. Nej, för ibland vet man inte vad som är sekretessbelagt om inte man ställer frågor till de som håller i arkiven. Och det är väl egentligen först då som man får reda på att det här får du inte titta på. Det här kommer, det här kommer. Ja, det var ju det jag blev utsatt för när jag vände mig till Riksarkivet då. De gjorde ju en sekretessbedömning 2002. Ja. Och maskade en hel del då, som jag överklagade till kammarrätten och fick inte gehör för då. Men sen i och med att utredningen till slut lades ner då, på tveksamma grunder i och för sig, så fick jag ju ut hela då. Då hade de gjort den där sekretessprövningen och nyår då, och kommit fram till att allt skulle visas då.
Men är du säker på att allt som skulle visas, visas? Ja, i det här protokollet, det är 36 sidor och det är precis som det såg ut, vill jag påstå. Alltså, det är så du anser att det är på obduktionsprotokollet eller det protokollet? Nej, jag pratar ju fortfarande om den juristkommissionen. Här intervjun med rättsläkarna som juristkommissionen gjorde i maj 87. Just det. Varför får inte det protokollet komma ut tidigare? Det var ju först hänvisning till att obduktionsprotokollet var hemligstämplat. Och sen hade vi en ny kommission. Det var ju en tredje ordningen då. Just det. Först var det ju juristkommissionen, sen var det parlamentarikerkommissionen och sen granskningskommissionen i anledning av mordet på Olof Palme då, som även kallas för Marjasinkommissionen i början då. Och under den tiden som han ledde den då, innan han hade klippt och klistrat kvitton och skandaliserats då som landshövding i Örebro, så hade de en samtal med en av rättsläkarna, Kari Ormstad, som var en av de tre som var med då. Och hon gick ut med en hel del uppgifter också, detaljer och så vidare då. Och det ledde ju till att äldste sonen Joakim Palme anmälde både Riksarkivet och som hade lämnat ut den här protokollet sen och rättsläkarstationen också, att hon bröt mot tystnadsplikten då, med tanke på att det var sekretessbelagt själva det här. Och anledningen var ju av att det skulle kunna vara men för närståendet av hänsyn till familjen, och det kan man ju förstå också, att de inte vill att folk ska, så att säga, frossa i de här uppgifterna, att det är känsligt och så vidare då. Absolut, det förstår men jag. Men Joakim han anmälde det här till justitiekanslern då, som efter ett år då kom fram till att vare sig rättsläkarna eller Riksarkivet hade gjort något fel här i alla fall. Så att det var någonting i det här i alla fall som gör att familjen reagerar och vill att det fortsatt ska vara hemligt, helt enkelt. Okej. Vad finns det i det du har läst då som skulle vara så farligt? Nej, det är ju inte så farligt på så vis att det är massa detaljer som kan avslöja saker och ting. Men man tänker på att om de hade samarbetat bättre med poliserna, så skulle man ju kunna komma fram till att det ändå inte var ett grovkalibrigt vapen då. Vi ser ju kanske bara att det är ingångshål och utgångshål och så vidare. Nu har inte jag fördjupat mig i obduktionsprotokollets detaljer, utan efter att jag läste Gunnar Walls bok då, där han har gått igenom det ordentligt, ord för ord i stort sett, tillsammans med en kompetent rättsläkare som man inte nämner namnet på då. Då förstod jag att det inte var så intressant, helt enkelt då. Så jag går på Gunnar Walls linje då, att det förmodligen då sekretessbelades för att bara, alltså att ta hänsyn till familjen och familjens intressen då. Hur mycket mer vet vi om är sekretessbelagt med hänsyn till familjen Palme? Och bara med hänsyn till familjen Palme? Nej, jag vet inte exakt något konkret just nu då. Nej. Om vi tittar på det här med just tilläggsprotokoll. Det här med just ordet tilläggsprotokoll till obduktionsprotokoll. Hur många tilläggsprotokoll? Finns det några tilläggsprotokoll till juristkommissionens rapport också? Nej, men det är en mängd förhör som de har gjort i alla fall då, som man har släppt nu då. Men när man begär att få ut de här intervjuerna och så vidare då, samtalen, då är det ju maskat väldigt mycket då. Fortfarande, så det är ju inte helt släppt, eller alltså offentliggjort och öppet. Även om utredningen är nedlagd, så maskar man då för att ta hänsyn till personuppgifter och dylikt då, och annat. Men från början var det ju sekretessbelagt också då. Som sagt, vissa avsnitt. I alla andra de här
förhören och så vidare. Men jag hänvisar till Palmemordsarkivet för de som är intresserade. Där finns en mängd utav de här intervjuerna och samtalen utlagda. Då. Det kom fram bara för några år sedan, det här Palmemordsarkivet. Det fanns ju inte innan, det var bara några 2-3 år sedan, va, det startades, eller hur? Ja, det var ju efter den här skandalösa presskonferensen då. Ja. När man försökte nåla fast en avliden man vid namn Stig Engström då för det här attentatet. Då, att han skulle ha gjort det ensam då. Och att det fick komma vidare. Ja, det är ju uppseendeväckande, hårresande. Tycker ju många med mig då. Och, sorgligt. Och de la ju ner den här utredningen då. Med hänvisning till att han var avliden då. Och att man inte skulle komma längre. Men är det inte och då lustigt, började här? Folk efterfråga de här protokollen och förhör, polisförhör inte minst. Det finns ju en mängd sådana då som man kan få. Men det kostar ju pengar och så vidare. Så då är det ju bättre att vända sig till Palmemordsarkivet först och kolla om det finns någonting där. Mm. Och ja, det uppdateras ju hela tiden också. Så där kan man ju gå in. Jag tycker det här är en fars, hela Palmemordsutredningen. Jag tänker på, man plockar fram 33-åringen Viktor Gunnarsson. Och då är utredningen helt klar över att det här är mördaren. Och sen är det samma egentligen med Christer Pettersson. De är helt överens i utredningen, det är han. Och sen ja, även familjen då har ju gått på det spåret. Ja, även familjen. Och vad jag förstår så tyckte de att Stig Engström var en trolig gärningsman också på slutet. Då. Mm. Och, sen kommer ju Christer Pettersson, åklagaren, och påstår att Christer Pettersson inte kan vara mördaren utan det är Stig Engström istället. Vad ger vi för våra myndigheter och deras säkra påstående på att de har hittat tre mördare och alla är lika sannolika egentligen. Men den enda de inte släpper på nej, det är ju Stig Engström. Han får ju på något sätt skymta som en möjlig mördare av Olof Palme. Man kan inte gå runt honom, säger ju Christer Pettersson, som då är åklagare i det här fallet, Palmeåklagare. Alltså, känns inte detta som ett skämt? Hela Palme är ett skämt. Jo, men det är klart. Jag har en sammanfattning på det här. Mörkläggning i nationens intresse. Det besvarar ju allting. Varför man har gjort så hela tiden. Och alla dessa skandaler och lögner och sidospår och, jo, och så vidare. Ni, men tyvärr är det väldigt många offer. Människor som har varit illa på grund av det här också. Då, för att man måste mörklägga. Det finns ju en parallell med Estonia-utredningen också som är katastrof. Absolut. Enligt många. Har ni funderat på varför Lisbeth Palme inte ville prata med media? Jag börjar fundera lite grann i banor över att hon har blivit anmodad att inte prata någonting efter. Först och främst går det ut information om att det är två personer som har funnits på mordplatsen. Den ändras till en av Lisbeth Palme en kort tid efteråt. Och sen när det gäller att hon inte vill vara delaktig i rekonstruktionen när jag på mordplatsen. Hon vill inte vara med där alls överhuvudtaget. Vill inte finnas med någonstans. Hon vill inte spelas in på band. Hon vill inte att man ska alltså på något sätt sända rättegångarna där hon pratar. Det ska de inte heller göra. Utan man får i stort sett skriva om detta i efterhand. Lisbeth, det känns som att hon också har någonting att dölja. Ja, hon vet någonting som allmänheten inte får veta. Sen att hon var med på det själv, det tror jag inte. Men det har ju med nationens intresse att göra, men ja. Mm. Har hon blivit omtalad att egentligen ska du inte berätta vad du har sett, utan här har vi nu Christer Pettersson, och Christer Pettersson är en person som du måste peka ut. Just det. Ja, hon pekade ut honom och det var ju det som var det mest bärande i hela den här kampanjen, kan man säga då. Rättegången mot Christer Pettersson. Lisbeth Palme hade ju sett henne sommaren då. Och där hade min far en teori om det hela. Just som har samband med den här påstådda skottskadan då. Att därigenom blev ju hon målsägare
i det här. Alltså att det var mordförsök mot henne då som han anmälde Christer Pettersson för. Och som målsägare då kan man inte begå mened under rättegång. Om man är vittne så kan man ju då begå mened då, vilket är olagligt. Och om man blir beslagen med lögn då. Men som målsägare så blev det inte så då. Och sen kunde ju hon ställa villkor då, eftersom hon tvingades spela med i det här dramat då, vilket jag tror alltså gäller familjen då, som vet mycket mer än vad man går Jo. ut med då. Så att, ja, Det är en det måste känsla man jag göra, också får. eftersom som Lars Borgnäs påpekat i sin senaste bok där, som heter Sista steget, Palmes sista steg då, att alternativet är så pass mer skrämmande då, just om de skulle säga sanningen. Jag tror att sanningen är mycket, mycket värre än det som har kommit fram. Det är jag helt övertygad om. Jag sitter med andra utredningarna också där jag har fått höra saker och ting som absolut Ja, inte låter kul på något och sätt. den enda vägen framåt är alltså att man lyckades ju inte lägga locket på totalt eller glömma bort eller få folk att glömma det här och lägga det till handlingarna trots en massiv satsning med Netflix och Robert Gustafsson som övertygande gestaltar då Stig Engström då i den här filmen då, Den osannolike mördaren då, som bygger på Thomas Petterssons bok och så vidare då. Så är intresset fortfarande väldigt stort. Så att det enda raka, alltså det vilket min far också propsade på under hans sista år i livet då, han dog 2008 då, är att inrätta en medborgarkommission eller sanningskommission om det här, där alla inblandade får säga vad de vet utan att riskera att bli dömda för inblandning på något sätt. Så att sanningen måste komma fram och intresset är så pass stort och det här är så pass viktigt ämne också och så vidare, så att det skulle faktiskt gynna nationen då om man då offentliggör, kanske inte allting då, men alltså att det visar sig att sanningen finns och den känner man till och så vidare. Sen finns det ju säkert saker som man inte kan gå ut med, men då har i alla fall det dokumenterats för eftervärlden då, att det här är löst då, då. Och man kan säga då att det rör sig om stormakter som är inblandade här, vilket jag, liksom min far, var mer eller mindre övertygad om. Det är därför man har mörklagt i nationens intresse, för att dölja stormaktsinblandning. Palme var en kontroversiell person då, som agerade på det internationella planet som medlare i Iran-Irak-kriget och gick emot Bofors vapenhandel och smuggling och det Iran-Contras, Oliver North och George Herbert Walker Bush och så vidare. Det går ända upp dit, förmodligen då. Det tror jag i alla fall, och det har jag gått ut med i tidigare intervju med dig, Thomas, som vi gjorde i april förra året. Absolut. Jag sitter och tänker på den här filmen 30 sekunder som gick på TV för ett tag sedan. Där man faktiskt har två personer som springer på Tunnelgatan. Först en person och sen en annan. Så att vad jag menar är att när Lisbeth Palme säger att hon ser Christer Pettersson så kan det mycket väl vara sant. Men han har kommit fram för sitt gömställe precis runt hörnan och går fram för att titta och se vad som händer. Eftersom det är Christer Pettersson som äger det här området nere vid träsket. Där har han sin knarkhandel. Och han var ju väl förmodligen en sån figur så att han hade det här området som sitt territorium för sin knarkhandel. Och då springer han fram och tittar och ser vad som har hänt när någon har skjutit. Och då kan det också vara en orsak till att hon ser honom. Men hon ser inte den som har skjutit för en annan person som har sprungit in i gränden. Alltså om man nu ska tänka på den filmen 30 sekunder som för fram att det händer ganska mycket på kort tid. Och sen att skeva mannen när han svänger in och sätter helljusen på personen, då ser han också helt sanningsenligt
Christer Pettersson, precis som, alltså fast han bara ser baksidan, ryggen på Christer. Ingen har ju sett ansiktet. Lisbeth påstår att hon har sett ansiktet. Det kan ju vara så att hon har sett helt rätt. Men att när själva skotten har gått så har hon inte sett mördaren, och det har kanske inte någon annan heller gjort. Utan det är två moment det hela. Och när Christer Pettersson dyker fram från sin position, han har ju stått precis intill, om man nu ska ta på den här filmen som har gjorts, så kommer han fram och tittar, och då ser Lisbeth Palme Christer. Och sen kommer då skevemannen fram med sin bil och lyser på mördaren, tror han. Och så är det en helt annan person egentligen som bara klivit fram och ställer sig för sig, och sen sticker den personen också. Och när Lars Jeppsson då längre ner på gatan helt plötsligt hör en massa steg, och den personen springer förbi honom, då tittar han inte bakom ryggen, och sen följer han efter en liten stund, följer han med mördaren upp för trappan en bit efter. Och då den person nummer två, som då skulle kunna vara Christer Pettersson, han springer också samma sträcka som mördaren har sprungit på Tunnelgatan, fast efteråt. Och då har det gått 30 sekunder. Och när Jeppsson är på väg upp för trappan, då passar Christer Pettersson på att springa till höger ner på Luntmakargatan istället, och springer runt om på området och försvinner den vägen. Så det kan mycket väl vara sant att skevamannen har sett Christer Pettersson, Lisbeth har sett Christer Pettersson, men ingen kanske har sett dem, sett personen som skiter, utan det är när de kommer fram. Då ser de den här personen, och Lisbeth vänder sig om en stund senare, och sen så är det en annan person de ser. Skulle det kunna vara ett tänkbart scenario enligt filmen? Alltså, jag kommer att tänka på två saker. Det är också, jag vet att Henry har nämnt det också, det att frågan är en som Christer Pettersson var i stan. Det finns ju en press som såg honom låg och sova på en parkbänk i Sollentuna, eller hur, Henry? Ja, det finns ju två vittnen. Enar Holm och Algot Åsell som såg honom i Sollentuna. Och jag tror ju inte att Christer Pettersson var i närheten av mordplatsen. Och det borde ju då andra har sett också då. Det som Lisbeth säger, det var ju att han hade en blå täckjacka. Och det överensstämmer ju med ett vittne som stod i prånget där. Och vittnen här, Björkman, hette han bara. Anders. Och hon sa ju ingenting om ansiktet i början. Nej. Det är någonting som växte fram under kommande förhör och så vidare. Så att personen tror jag inte att han var där på platsen i alla fall. Inte vid motplatsen i alla fall, även om han var i närheten då. Men förmodligen just när skotten föll så iakttogs han korrekt av den här vittnen. Jag vill säga det, att jag vill säga nummer två. Jag har frågan om han ens var där eller så var han där. Men jag menar, jag tycker det är väldigt intressant det här som Ove Damlegård nämner om Abdul Qasem. Abdul Qasem såg ut som Olle Nordin, fotbollscoach för landslaget. Mm. Han hade mörkt, vågigt hår. Och Abdul Qasem säger ju själv att han var på plats, att var väldigt lik Pettersson. Så man kan ställa sig frågan, att var det som Eva-mannen såg, och kanske till och med Lisbeth. Det var bara de två grejerna jag ville säga, det här med att Sollentuna bänken, att han slog sådär, och Abdul Qasem, för jag tycker det är väldigt intressant. Frågan är om det är skojare, jag vet inte, men ja. Nej, för Olle Damegård, han säger precis som du säger här, Henrik, att där är en person som är lik Christer Pettersson. Det är den han pekar på i sina böcker också. Och som vi har gjort intervjuer om när det gäller Olle Damegård också. Det är en helt annan kille, men väldigt, väldigt lik Christer Pettersson. Mm. Och det skulle vara den personen som Lisbeth Palme har sett. Som också skevamannen har sett. Alltså på något sätt att de har kopierat någon form av löpstil eller så. Jag tror att det, är man en duktig skådespelare kan man fixa det, men frågan är bara, kan man bli så duktig som man harmar någon som skevamannen påstår att han har sett? Ja. Han säger att han har sett Christer Pettersson. Alltså många personer har väl liknande gångstil, tänker jag. Så att liksom sen har det ju gått så många år som ni har nämnt förut också, så han har sett det, vad han har sett. Jag har respekt för honom och så, men frågan är om det var då till exempel den här Abdul Qasem. Ja, men det här motsägs ju av det så kallade mötesscenariet som ger vid handen att Lisbeth Palme vet mycket mer än vad hon
avslöjar då att det har skett ett möte då. Det finns ju uppgifter om det. Det var ju flera som har målat upp ett sådant scenario då, att det var en samtalade med gärningsmannen innan, att det var tre personer då, och sen att en av dem då avlossade skotten och sen sprang iväg då. Och Lisbeth ska ha sagt nej, vad gör du? Eller något sånt då. Just det. Och så vidare. Hon hinner svara. Och mötesscenariet tycker jag verkar vettigt faktiskt. Det börjar ju med privatspanet med Ingvar Heimer då, som var väldigt nitisk och aktiv och lades i, kan man säga då. Han tyckte själv att han hjälpte utredningen då, genom att han hörde folk och ringde helt oförblommerat utan hämningar, alltså vittnen och andra och så vidare. Och sen när han började gå på familjen, då han la ut på sin hemsida då, som finns kvar länkat då, alltså varför ljuger Mårten och Lisbeth, ansåg han då. Och affären Chamonix har du ju där också. Ja, men jag vill bara säga att Heimer då, i den här vevan när han började bli närgången mot familjen då, så fick han en åthutning av polisen då. Det sägs att det var själva Stölvebro som sa att han skulle ge fan i familjen i alla fall och lämna dem i fred. Så blev han alltså själv Heimer då nedslagen och i Vårberg tunnelbanestation, alltså fick hårda slag mot huvudet och dog senare på Karolinska sjukhus. Så den här utredningen som gjordes alltså avförde det hela som en olyckshändelse, och det var inte det, vågar jag påstå. Då, för att slag mot huvudet och grovt ja, våld. Jag tycker det är helt otänkbart. Och min far anmälde ju den här utredningen också till JO då, och han menar ju på att det var att man skulle inte utesluta att det var ett mord. Och jag pratade med Lars Borgnäs på den där Palmemordskonferensen, och han hade i sin tur intresserat sig för det här. Och då hade han fått reda på att de här skadorna, tre skador mot huvudet hade skett ovanför hattlinjen. Och ja, ni förstår vad man har hattlinjen då, om man nu har hatt på sig då. Vilket då så ger vid handen att det var inte förorsakat genom en olyckshändelse. Om man ramlar och slår sig så får man inte såna kraftiga skador i huvudet. Och att en privat person alltså som engagerar sig i den här viktiga frågan då, så blir mördad i Vårbergs tunnelbana, tycker jag är oerhört vidrigt helt enkelt. Får jag bara fråga, är det någon här som överhuvudtaget har sett en bild på en död Olof Palme? För det diskuteras ju också på att det här skulle kunna vara någonting annat. Nej, däremot jag har en bekant då som sa att han är väldigt djupt. Han tittar väldigt djupt på det här. Han sa ju det. Jag vet att det finns historier om teatermord och sådär, men han säger ju det att han vet om två poliser som faktiskt såg Olof Palme ligga död där på sjukhuset. Sen kan jag inte vara mer detalj i det, men jag tycker det, teatermord för mig är uteslutet, men jag tycker det är väldigt intressant att läsa om. Jag säga. Det finns ju så mycket myst kring det här. Så en liten dörröppning har jag till många olika, men för mig är det känns uteslutet, men det är väldigt mystiska omständigheter, att det mörkas och hit och dit och sådär, och Lisbeth och allt det här, så att ja. Men din far såg ju ansiktet på mannen som ligger på gatan, Olof Palme. Ja, han skrev ju själv i ett protokoll om insatserna på mordplatsen att han med stor sannolikhet att det var statsministern då. Och att det var en död person, det var ju han övertygad om. Han såg att de här upplivningsförsöken var meningslösa då. Så att han kände till och med på ögat också. Ja, man blinkar ju väldigt mycket. Och att det var en skådespelare som låg där och pumpade blod ur munnen och så vidare. Och fejkade att han skulle vara död och lurade ambulanspersonaler och vittnen och även min far då. Det håller jag för uteslutet, även om jag tycker
Claes Hedberg har mycket andra intressanta uppgifter i sin utredning. Han är en mycket bra författare och kommer upp med väldigt många grejer. Det har ju hänt honom också saker, så jag tror att han har mycket bra att komma med. Va? Men just teatergrejen tycker jag är för långsökt och komplicerat. Ja, man kan ju säga kanske att det var en annan person som låg där då. Men att det var, ja, att man hade en övning på gång som skulle simulera ett mord på statsministern och så vidare, och sen användes riktiga skott istället. Ja, man kan den här spekulera kvällen om det där, men att det var en skådespelare som låg där, det utesluter. Men din far har ju själv sagt då att med hög sannolikhet så är det statsminister Olof Palme som... Ja, och även rättsläkarna menade på det också då, i den här intervjun då, som jag refererade till. Absolut. Idag har vi pratat om eventuellt att det fanns diskussioner kring cannabis i de protokollen som finns runt omkring obduktionen på Olof Palme. Vi har pratat om ett dåligt samarbete mellan olika myndigheter när det gäller mordet på Olof Palme. Kulorna har vi nu återigen så att ganska mycket tvivel om att det är rätt kulor på, eller fel kulor på rätt plats. Man kan uttrycka det så. Och sen Lisbeths skottskada, eventuellt är det en skada som hon har fått en annan gång tidigare under livet eller liknande. Eller bara en kort tid innan. Och att det är osannolikt att skottvinkel skulle kunna gå in och ut genom kappan på henne på det sättet. Ja, och blus också. Och blus också, ja. Så att det är många tveksamheter och mycket här som är märkligt. Har ni någonting mer att tillägga nu idag, Henrik eller Henry? Ja, men det här är ju någonting man kan prata i många timmar om. Det har skrivits hyllmeter av litteratur om det här. Så. Ja, just det. Jo, det har varit en mycket intressant diskussion. Ja. Men det här med cannabis var nytt för mig idag i alla fall. Att det nämns i tilläggsprotokoll. Ja, och jag tror inte många som vet om det. Det finns nog ett fåtal, men när man söker på det så finns det ingenstans. Så att, jag tycker att det är mycket intressant. Det är nästan sprängstoff, som man brukar säga. Vad kan det här innebära? Cannabis nämns då i anslutning till protokollen kring det här. Och Olof Palme. Det är intressant i alla fall. Stort tack mina vänner återigen. Och det kanske kommer en del tittarfrågor. Så vi får ju se ifall det blir många tittarfrågor. I så fall får vi väl återkomma med den här panelen i ett senare skede. Jo. Mm-hmm. Ja, super. Stort tack grabbar. Så hörs vi snart igen. Mm. Ja, tack så mycket. Hej då.